Det här är livsfarligt, springer du, kommer bli kött där. Så jag tror att det är någon på detta hållet, så därför. Vilka är det som letar, Julle? För att jag kan faktiskt hoppa med där, kan jag tänka mig. Hojta till på dem i så fall. Nej, jag hade ju skar för tusan. Det glömde jag. Skriv och kolla med dem, Julle, om du vill. Så hojta till. Oop, HS. Oop, HS. Tjena, Oskar. Hej då, Isak. Så gott. När ska jag köra med L22 igen? När vi kan, båda två. Vi får se när det blir. Jag har dock inte pratat med någon av dem innan. Nej, vad dåligt. Jag orkar inte. Jag tror att det är någon här inne fortfarande. Jo, men det är fint med mig, hör du själv. Tack Fortnite Pro, mannen. Och tack för subben igen. Absolut, Julle. Hur ser det ut för de andra boysen? Kanske snart, Helge. Det beror på hur det ser ut. Ha lite S i rocka, men vet du. Jag har visst hänt lite. Här nere borde inte vara någon. Utanför ringen. Där nere är en. Ja, det är nice, Julle. Jag tar lite damage. Nej, så kommer jag inte fram. Nu kommer det någon annan röka. Kommer ju snart stormen dock. Borde vara träff. Vad är min längsta stream? 4 timmar eller 5 timmar tror jag. Nu kommer stormen, gubben. Vi måste dra. Nice, jag längtar med till det generalen.
Tackar. Nej. Vad tråkigt. Alltså jag hatar jetpacks. Plantigt. Åh jäkla Magnusson, det låter inte roligt. Hallå Oskar Torstensson, hur är läget? Och Samuel Skuss, hur är läget man? Falcon, välkommen till streamen och tack för summen. Det här är ju livsfarligt, springa ju, kommer bli köttad där. Jag drar tillbaka igen. Så jag tror ju att det är någon på detta hållet, så därför... Där typ. Damage jag tog, det var inte bra. Ja, det är kul med resa, Marie. Vi får se vad det bär av, bara. Ingen aning. Lite heals här kanske. Åh, han träffade den. Han går loss alltså. Jag ska ta minus. Nope. Är han utanför? Där nere. Jag tror vi kommer. Oh. Boom, diggity.